I den här genomgången ska vi beräkna utan räknare och svara i enklaste form. Och då har vi 9 14 delar gånger 7 18 delar. Och eftersom vi nu ska ha utan mina räknare så blir det svårt här när vi multiplicerar ihop nämnarna med varandra. 14 gånger 18 är svårt. Vi har ju ett bråk multiplicerat med ett annat bråk. Och när det är multiplikation så spelar det ingen roll vad vi har för nämnare här, utan när vi har addition och subtraktion, då måste vi alltid titta så vi har samma nämnare. Men det behöver vi inte titta när vi har multiplikation. Så här multiplicerar vi täljarna med sig och nämnarna med sig. Så då får vi 9 gånger 7 dividerat med 14 gånger 18. Och här behöver vi hitta gemensamma saker i täljaren och i nämnaren för att kunna förkorta. Den här 7:an, ja då ser jag att 14, det kan jag skriva som 2 gånger 7 egentligen. 9 gånger 7 dividerat med 14 skriver jag om som 7 gånger 2 gånger 18. Och nu ser jag att jag kan förkorta bort då 7:an och 7:an i nämnaren också. Det vill säga då har jag kvar 9 dividerat med 2 gånger 18. Och då tittar jag, 9 har jag i täljaren, kan jag ordna så jag har 9 i nämnaren här med. Ja, 18 kan jag ju skriva om så att jag får 9. Så då får jag 2 gånger 18, det kan skrivas som 2 gånger 9. Och nu ser jag att jag kan förkorta bort 9:orna i täljaren och i nämnaren. Och då har jag kvar, här står alltid en osynlig multiplicerat med 1, så det blir inte 0 i täljaren. 1 dividerat med 2 gånger 2 har jag kvar i nämnaren. Och det kan jag skriva som 1/4.